Hur kommer blodet in i blodapelsinen? Apelsinen! Ingen enda har Något vettigt svar. Hur kommer blodet in i blodapelsinen? Apelsinen! Ingen enda vet apelsinens hemlighet. Aj, aj, aj! Klyftorna glöda. Aj, aj, aj! Gula och röda. Aj, aj, aj! Vågar man pröva? Klyftorna glöda, aj, aj, aj. Gula och röda, aj, aj, aj. Vågar man pröva? Nu kommer blodet in i blodapelsinen. Apelsinen! Ingen enda har något vettigt svar. Nu kommer blodet in i blodapelsinen. Apelsinen! Ingen enda vet apelsinens hemlighet. Ingen enda har något vettigt svar. Nu kommer blodet in i blodapelsinen. Apelsinen! Ingen enda vet apelsinens hemlighet. Aj, aj, aj! Klyftorna glöda. Aj, aj, aj! Gula och röda. Aj, aj, aj! Vågar man pröva? Aj, aj, aj! Klyftorna glöda. Kan inte vänta! Jag vill ha guldet nu! Spadar och hacker måste vi ha med. Och whip, ifall vi måste hissa ner någon i drakhålen. Ja, det är bäst vi tar med kanonen. Kommer någon fiende, då ska de få en tjota blängare. Och facklor att lysa med. Och lusborstar och huggare. Och så mat förstås. Hugga i nu, kamrater! Så får vi ner tjocka bättre på kärran. En sån väldig otur. Jag har fått skavsår. Jag kan tyvärr inte gå längre nu. Nu får ni dra. Jag sätter mig på kärran. Det är ju lika hett som i Saharaöken. Vi måste få vatten, gamle Billy. Nej. Ni skulle varit med sommaren hett i 90. Då var det så hett. Ja, att håret det smälte bort som smör i en stekpanna. Det här är ju rena kylskåpet. Ja, om man jämför. Jag är klipp slut. Några droppar bara. Gamle Billy. Lite vatten. Ni kan få lite torskleverolja. Det släcker törsten. Ja, det är bra för benmusklerna. Nej, fy. Vatten.